Okej, okay, ska vi börja med det nästa. Sidorna i en rektangel har längden x meter och 4x meter. Ska vi titta på den först. Okej. Okay. Okej, x där, 4x där. Och arean på den är 4x multiplicerar med x är lika med 4x upphöjt till 2. Okej, vi behöver ju area. Därför att då båda sidorna, jag har läst det innan, förlängs med lika många meter får vi en ny rektangel vars area är dubbelt så stor som den ursprungliga. Så vi skulle få en större rektangel vars area är 4x. Är därmed, ja, vi säger 2 då. Och sen här också x plus 2. Och då arean på den här ska vara lika med dubbelt så mycket på den. Okej, okay, så om jag ska multiplicera den här. Så får jag 4x upphöjt till 2. Är därmed 8x är därmed 2x är därmed 4. Så har jag 4x upphöjt till 2 är därmed 10x är därmed 4. Och den här skulle lika med dubbelt så mycket från ursprungliga. Så vi har 4x upphöjt till 2 är därmed 10x är därmed 4 är lika med 2 multiplicerar med 4x upphöjt till 2, dubbelt så mycket. Så har vi, om vi subtraherar båda led med 8x upphöjt till 2 nu då, minus 8x upphöjt till 2, så får vi den här till 0. Så har vi negativ 4x upphöjt till 0, och därmed 10x, och därmed 4 är lika med 0. Vi har ju, om vi dividerar allt med negativ 4, så har vi x upphöjt till 2 minus 2,5 x är därmed 1. Okej? Okay? Så, är lika med 0. Jag ser där nu att jag har gjort fel där. Ska vara minus 1 där, inte plus 1. Okej. Okay. Så vårt p är lika med negativ 2,5. Och sen q är negativ 1. Så pick your formel. Så har vi x är lika med. Vad blir det? Negativ 2,5. Genom 2. Plus minus. Ruten ur. Negativ 2,5 genom 2 upphöjt till 2 minus negativ 1. Så har vi 1,25 plus minus roten ur. Eller jag är bara intresserad egentligen på plus där, därför att det ska vara längre, inte kortare. Okej. Okay. Om jag ska göra den här, hela den här nu då, under parentes där så har jag 1,25 upphöjt till 2 plus 1. Så det är roten ur 2,5625. Och då har jag 1,25 plus roten ur 2,5625. Så är jag 2,85 cirka. 2,85. Ska försöka om det funkar också med minus. Minus. Eller blir det negativ. Så det funkar inte med minus. Okay? Det betyder att den här är cirka 2,85. Och den här blir det 4,85. Så för att räkna den, förändringsfaktor är lika med nya värde, dividerar med det gamla värde.
eller skillnaden mellan dem är 2. Det betyder med det gammalt värde. Det går bra också. Men vi kan ta förändringsfaktorerna då. Då har vi nya värde 4,85. Gammalt värde 2,85. Så 4,85. Dividerar med 2,85. Så får vi 1,70. Eller 170%. Okej. Okay? Från 100. Det här är vårt 100. Blev det 170. Så med hur många hela procent har den kortare sidan förlängs. Den har förlängs. Om jag skulle skriva svar här. Då har jag skrivit 70%. Och ni kan prova också på andra tal, inte bara plus 2, ni kan prova också plus 3, plus 4 om ni vill. Så att ni ser att det är konsistent.